Je que le fort pas. Non, il est fixe. De la taille là. Oui, ramla ner på golvet. Jag ramlar ner på golvet. Har du lyckats få i sängen nu då? Ja, Idi fick så gett dig i strumpe. Ja. Har du fått i strumpe? Gud vad god du är då. Gud så god du är då. Gud så god du är då. Gud så god. Är du god? Du, jag har slappnat i alla fall. Jag tänkte vi skulle gå upp, ja. Vi skulle gå ut. Nej, inte en reaktion. Besvärligt att gå upp ur sängen. Nej, det är inte så gott här. Nej, det är inte så gott här.